Två skidåkare på knä i sina skidkälkar trycker sig fram i spåret med sina stavar. Hej, mitt namn är Josef Razuli. Jag är 26 år gammal. Och idag har jag varit här och testat längdskidor. Josef sitter fast på knä i skidorna, mössan över öronen och jackan knäppt. Jag själv skadade mig för 11 år sedan. Och jag satt hemma ungefär i 2,5 år. Jag vill inte komma ut. Jag vill inte visa mig till folk. Jag skämdes jättemycket. Men sen började, med tiden började jag förstå att ja, det kan hända vem som helst. Så man behöver inte skämmas. Det gäller att bara bestämma sig och komma ut och visa sig. Med starka stavtag går det snabbt i spåret. När jag åkte ner från backen så kändes det väldigt magiskt. Det är mycket adrenalin. Det är väldigt roligt. Man måste testa det för att förstå själv. Josef kryper ihop, glider snabbt ner för backen. Ja, från början är man ovan, man testar på nya grejer, utrustning. Men efter ett varv när jag åkte upp och ner, då var det väldigt, det kändes väldigt skönt. Det är många som ser Josef fortsätta glida framåt. Ni som sitter hemma och tittar på mig nu, att börja anmäla er till någon som har läger. Börja komma ut, börja idrotta. Då kommer ni hitta många vänner, många bra ledare som kommer att hjälpa. Då kommer vi tillsammans skapa ett bra gemensamt för alla. Texten Parami i stora bokstäver snurrar in i bilden. Detta var en film av Parasport Sverige.